Så, så lå jag mer. En där. Han är väl fiskar några för det. Och tar här va. 13,000 pund. Det måste vara toskor och hyssa. Så vi går verkligen där så kommer där. Jag landar till NFCS. Det var en flott show. Nu 4 december. Så hattar du gammal.